vara med kommer inte göra någonting. Vad ni ser här är några av våra grundgarder. Det är så stabilt. De försöker mäta av varandra. Ta reda på vart kan jag gå. Vart finns det luckor. Hur skicklig han är. Fiora säger i sin fäktmanual att det ska vara över på 3 utväxlingar. Gärna mindre. Man säger också att det viktigaste är att kontrollera vapnet. Och bryta mannen. På vilket sätt du kan. Det kan vara att du tar hans vapen. Det kan vara att du fångar hans arm. Det kan vara att du faktiskt bryter leder på honom. Som du nämnde, som jag sa, så sa jag att det var en stridskonst, inte en kampsport. Kampsport gör man på skoj, som vi gör här. Vi använder bluntade svärd, runda spetsar. Och försöker ju ha kvar våra kamrater. Men teknikerna vi lär oss och allting vi gör är till för att skada. Ingenting annat. Skada och kontrollera. Som ni ser så är det mycket fotarbete. Det är mycket planering. Jag skulle kunna säga att det är dödligt schack. Du försöker alltid överlista din motståndare. Fiora har 13 långsvärdskarlar. Dolkkapitlet ligger på över 300 sidor. Så att det finns en hel del att lära sig i det här. Och man blir aldrig färdig där. Aldrig. Precis som vad man än håller på med. Man säger att efter 10 000 timmar så är det mästare för någonting. Det kan vara möjligt, men erfarenhet är den bästa orsaken. Vi ska visa några av våra grundläggande garder som vi använder. Om Niklas ställer sig en hostad i dem här. Kvinnans gard. Under medeltiden så ansågs kvinnans gard. Och väldigt... ja, vad ska man säga? Väldigt lömsk. Så att han har svärdet på axeln. Och härifrån kan han attackera ifrån många olika vinklar. Han kan hugga uppifrån. Han kan hugga ifrån sidan. Han kan hugga underifrån. Och han kan även stöta härifrån. Det är vårt primära anfallsgard som vi har. Vi har Hosta di Donna, Lassi Nestra. Kvinnans gard fast på andra sidan. Vi kallar den systern. Den ser nästan likadan ut. Då byter man främre fot. Lägger svärdet över axeln. Och den fungerar på precis samma sätt. Man kan attackera uppifrån, på sidan, underifrån och snabbt. Det är jättebra att veta hur man anfaller. Men det är ännu viktigare att lära sig försvara sig. Så Per ställer sig i en öppen järndörr. Mamma, får jag rida med hästen? Porta di Ferro. Kolla bak då. Fungerar som en vindrutetorkare ungefär. När hugget kommer så stänger man upp svärdet för att stoppa det. Varsågoda. Och härifrån sett så kan Per välja att göra lite olika saker. Når hans Niklas svärdspets så kan han greppa tag i den. Kliva in och attackera själv. Hamnar på lite närmare avstånd. Så kan man göra massa annat. Man kan greppa svärdshjältet och vrida runt. För att öppna upp. Vi har även en annan försvarsgard som man hamnar i efter första anfallet ifrån Hosta di Donna. Den heter Dente di Cingaro, vildsvinets tand. Används för att deflektera och slå undan motståndarens svärd och sen attackera i samma linje tillbaka. Varsågoda. Slå undan och attackera. Jag tar det en gång till. Niklas
attackerar. Svärdet undanslaget. Och Per väljer om man vill gå för händer, nacke eller sida. Eller allt. Totalt sett så har vi 13 olika garder. Vi tänkte inte riktigt gå igenom alla. Vi kan göra det senare om någon vill se. Men vi har en guard som är alltid passerad när vi attackerar. Posta de långa. Den långa garden. Den absolut längsta vi når. Sällan man står väldigt länge i den. Men är väldigt effektiv att hålla motståndaren på avstånd. Och hitta sitt eget avstånd till när jag attackerar. När blir jag en fara. Vi har Costa Breven, en väldigt vanlig guard, väldigt lätt, enkel, behaglig att stå i, väldigt effektiv, används främst för att mäta lite på motståndaren, hur säker han känns, om det finns några luckor någonstans. Och som ni märkte här i början, svärdsfäktningen går inte ut, det rusar rakt in. Och sen hugga vilt. Det är i princip lika med sin egen död eller väldigt dåliga skador. Vi har även den stängda järnlöjan. En guard som man står och väntar i väldigt länge. Man ställer sig lågt, riktar svärdspetsen ner mot marken. Och den här är till för att vänta in motståndaren och vänta tills han attackerar och gör ett misstag. Det räcker med att höja upp svärd, springa rakt in i den. Skulle han attackera kan man ta händerna innan han ens har kommit fram. Jag har en gång som heter Posta di Finestra. Fönstret. Jag har ett öppet fönster. Och ett stängt fönster. Niklas håller det stängda. Här har det öppna. Och ni kan säkert förstå varför vi kallar dem öppet och stängt fönster. Här kan se igenom sitt. Niklas är blockerad. Den här används främst för att ta emot och gå runt ett svärdshugg. Så tar emot det, vrider runt, kliver ur den anfallande linjen. Och den anfallande linjen som vi pratar om, det är den linjen som är mellan motståndarna. Den raka linjen rakt emellan, näsa mot näsa. Det här är orustat. När man tar på sig en rustning, då finns det inte alls lika många ställen att hugga på. Utan de vanligaste ställena som går att nå då. Armhåla. Näveck. Hals underifrån. Och sneden. Det är där det finns sämst rustning när man har full rustning. Och då går man in i någonting som vi säger är mässa mellan. Halssvärd. Eller mitt på svärdet. Då greppar man svärdet på mitten. Håller kvar här. Och så kan man gå in och brottas med svärden lite mera. Man har lite mer styrsel på spetsen. Vilket är lättare att få in i en av de här små luckorna. Och även när vi slåss både orustad och rustad så har vi ju ett helt svärd. Vi har ju inte bara klingan på svärdet som är farligt faktiskt. Vi har ett kors som oftast var spetsigt på den tiden. Använder som knogjärn. Vi har en pommel som funkar jättebra som en stridsklubba. Och när man slogs i rustning, så rustningen skyddar väldigt bra mot äggvapen. Då vänder man på svärdet. Så man använder det som en stor kåk istället. Så du har pikar på korsen. Kanske spikar uppe på tommen. Och ja, det här gör vi väldigt gärna. Inte alls faktiskt, när vi inte har rustning. För att det gör fruktansvärt ont med den lilla kraft vi använder. Fiora har ju som sagt flera vapentyper. Inte bara långsvärdet. Vi har även dolken. Det minsta vapnet på slagfältet. Och ett av de fulaste och ett av de farligaste. Dolken är till för att inte synas. Man dolde den oftast eller hade den dolt i bältet utan att faktiskt ha den dragen från början. Under Italiens medeltid så blev det mode att
skaffa ringbrynjekragar för att skydda sin hals. Eller metallkragar för att skydda halsen, för att inte få halsen avskuren av rånare och andra våldsmän. Så det blev ett mode under nästan hela 1400-talet med de här halsringarna. Många gick även med ringbrynja under kläderna för att skydda sig. Vi har även brottning. Brottning och boll går väldigt hand i hand. Skillnaden är som sagt att någon helt plötsligt har någonting vasst i handen. Det är väldigt annorlunda. Kan visa kort. Vi tar lite brottning. Brottningsstaden innehåller fyra stycken primära. Vi har järndörren, precis som i långsvärdet. Ligger på varsin sida, beroende på vilken fot man har framåt. Så ska jag byta fot, så hamnar den på andra sidan. Vi har Dentari Shingaro här också, vildsvinet. Ser ut så här. Primärt för att blockera och fasa undan. Och komma undan. Så att jag kommer in och försöker få tag på Niklas axel här. Då använder han den för att öppna upp mig själv. Kanske låsa min arm. Eller använda sin andra hand för att slå. Eller greppa. Någonting. Vi har även Costa Longa. Den långa garden. Precis som i långsvärdet. Den är utsträckt. Och det är den absolut längsta vi når här också. Annars just när ni ska gå in för ett anfall. För att få tag på vår motståndare. Vi kan gå bort och stupjuga när ni inte ser honom. Vi har något som heter posta från halen. Eller öppna. Det ser ut som en boxningsgard ungefär. Sätter upp händerna framför sitt ansikte. Och det är primärt till för att knuffa undan motståndaren. Så att jag ska gå in och slå på Niklas nu. Stannar. Antingen armarna eller trycker till i bröstet så att det studsar bakåt. Och som ni ser så står Niklas alltid med böjda knän. Och det här är hemligheten till vår balans och vår effektivitet. Jag kan inte rubba på honom. Men det är ju rätt vanligt att en mindre person kan inte rubba en stor. Men om vi gör tvärtom istället, att Niklas ska rubba på mig. Så det är fortfarande svårt för honom att få till det. Och i Fiore så pratar vi en del om leddjur. Djur som ska påminna oss om hur vi ska agera, vad vi ska göra, hur vi ska agera med vår kropp. Elefanten och tornet är A och O till balans. Elefanten är benen. Tornet är överkroppen. Om elefanten faller, faller tornet. Man tror har man dåligt fotarbete eller står med för raka ben. Då faller man. Då faller tornet och då är det ute. Lägger man till en dosk i allt det här. Så blir det genast mycket farligare för den utan dem. Men även lika farligt för mig. Då vi tränar på att avväpna varandra också. För att faktiskt komma undan eller slut på motståndare. Då är det enklaste vi brukar göra. Det är att bara stanna. Kliva in och fälla. Där, kontrollera vapnet. Kliver in bakom. Lägger ner mig. Han har kontroll på vapnet. Han har brutit min balans. Och så gör han vad han kan för att ta sig därifrån. Eller bestämma själv. Jag går bort till lägret. Yes. Vi har även en version för att få mer kontroll på en motståndare utan att faktiskt kasta dem i backen. Och den är väldigt effektiv. Många kommer säkert känna igen den från andra kampsporter. För att biomekanik, med andra ord hur kroppen fungerar, är alltid likadan. Och då väljer han att gå på utsidan istället. Han kontrollerar vapnet och tar min arm, vrider runt. Och gör jag mer motstånd här så vrider han lite till. Eller pressar ner mig. Han är även nära till mitt vapen. Han kan avväpna och göra sitt eget.
Vi i Hivinghema Norrköping har ungefär 20 medlemmar i dagens läge. Vi har sysslat med det här i lite mer än 6 år. Vi började som ett gäng på, tror vi var 3 eller 4 stycken i början. Som bara tyckte att det var häftigt, det var kul, lära sig fäktas lite grann. Sen fick vi större intresse bland andra som ville prova och testa på. Under de här åren så har vi växt, vilket är väldigt kul tycker vi. Vi tränar i Norrköping, 3 timmar under en dag, konstant träning. Vi har... Ja, vi åker ju runt på såna här marknader, dels för att visa upp oss, för att locka andra till att bli intresserade av medeltiden och effektkonst eller stridkonst, någonting dylikt. Vi gör det lika mycket för oss själva som vi gör det för publiken, mycket vi säger. Alltså att vi tycker det är kul, men vi tycker det är kul att visa andra. I vår lilla metallhög här så har vi lite olika versioner av det här. Vi har långsvärdet som jag har visat. Vi har ett lite kortare svärd. Men kan användas med liknande tekniker också. Vi har dolken. Och många tänker ju att svärd är väldigt tunga. Men den här väger strax under 1 kilo. Strax över 1 kilo. Så att det är inte alls så tungt som man tror. Många brukar tänka, ja men det är väl en 3-4 kilo liksom. Det är närmare de stora tvåhandsvärden som dök upp på 1500-talet senare. Har vi någonting mer? Så är det inte detta. Vi kommer vara här ja, nästan hela dagen. Så att vill ni komma och klämma och känna på svärd, prata med oss, ställa frågor antingen om klubben, oss själva eller vår fäktskola. Vi ska försöka svara så gott vi kan. Men det brukar inte vara några problem. I övrigt så tackar jag för oss. Tack för att ni kom hit och tack för att ni tittade på.